Vi visar två långfilmer här i tvåan ikväll. Om en timme klockan 21 så har Sickan än en gång kommit på en fullkomligt genialisk plan. Nämligen den att stjäla ett datachips med försvarshemligheter. Jönssonligan får guldfeber ikväll alltså klockan 21. Och Nattbion är en riktig klassiker. Den tredje mannen, en film från 1949 med Orson Welles i en av huvudrollerna. Och så är den lite läskig, så håll någon i handen eller krama en kudde. 23:40 börjar den. Nu ska vi för en stund glömma allt vad jul, snö och tomtegubbar heter. Årets dansbandskryssning gick över Karibiska havet ombord på SS Norway och vi ska följa med.